Ni vet att folk brukar säga att en bild säger mer än 1000 ord. Och i dagens video tänkte jag fokusera på just de här bilderna som, alltså, som många av oss använder för att beskriva en viss känsla, en viss situation, en viss, ja men, någonting som man vill få fram men som är lite svårt att få fram i skrift. Men vad är det vi pratar om, Thomas? Jo, det jag pratar om är memes. Det finns memes som har liksom hållit på sen, jag vet inte, när fan började memes? Det var typ sen 9gag och såna här sidor som liksom använde sig mycket utav memes kom in i bilden. Och det var så här lite gamla memes. Det var den här jävla Doge och det var den här Brian, jag vet inte vad det var, Oturs Brian eller någonting sånt. Och då fanns det typ en, alltså ett ansikte och sen var det liksom en bakgrund bakom det. Det var så här de old school memesen. Men sen finns det de lite nyare, de som cirkulerar runt på Twitter mer. Och det är typ så här Kermit the Frog, ni vet, såna jävla gröna grodor som har luva och står på ena sidan och sen är det Kermit helt vanlig utan luva på andra sidan och så bara, ja, ni vet vad de här grejerna handlar om. Och i dagens video tänkte jag återskapa de här memesen. Så jag skrev mig på att ja, men få det så likt som möjligt helt enkelt. Jag kan ju inte så här hålla på och ändra hår, jo men det kan jag lite grann, jag har lite peruker och sånt. Så jag skrev mig på att göra de här så bra som möjligt helt enkelt. Först ut så har vi den här Kermit-mimen. Och jag vet inte, det här är den här none of my business sipping some tea bla bla bla. Alltså på den här specifika så står det så här: no money for food or child support, but you're in line for the new Jordans. Alltså Jordans är ett på skor. Och så bara, but that's none of my business. Alltså att man gör någonting fast man egentligen inte borde. Och så bara, ah fast ah! What should we have för tesmak? Jag har lite så här, alltså lös te och grejer, men det pallar jag inte. Jag ska se om jag har... Ja men här. Bedtime heter det här. Cute, vi kör på det här. Fast här har jag då Kermit ett genomskinligt glas. Så att, jag tror att vi kör på... Ska vi köra på ett sånt här? Eller ett sånt här? Fuck, ett sånt här. Och så har den en liten sån också. Som behövs. Jag har mitt te här. Jag sitter ungefär som Kermit vid ett fönster på något sätt. Ungefär, okej. Okay. Och så har jag mitt te här. Och så ska den här grejen hänga utåt. Och så ska man sitta och göra så här. Did we get it? Jag känner att det är jävligt mycket motljus här, så att jag ber om ursäkt om det. Första memen klar. Next up är the Ermagerd meme. Det här är liksom, man säger oh my god fast med den här tjejens ansiktsuttryck. För obviously så är hon väldigt glad över någonting, så hon bara oh my god. Fast det blir Ermagerd för att hon står typ så här, bara Ermagerd. Jag har ingen som helst aning om hur fan jag ska göra den här. Men jag kommer köra på paletter istället för, jag vet inte vad hon har i handen. Böcker, planscher, ingen aning. Jag kommer köpa paletter för att this is me, I guess. Och hur fan står hon? Men jag måste hämta en peruk. Hey bitches. Jag måste ju sätta upp det här, vänta hur är det? Visst är det en på varje sida? Ja, här uppe typ. Och här är min gud, hur fan ser jag ut? Så! Känner mig som Pippi Långstrump, but sexier! Okej, det som återstår nu är ju den här minen. Hur fan är det? Så här. Och så står den lite på snedden så här, och sen... Är det fint? Ja. Alltså, vad håller jag på med? Och vad vore en återskapar memes om vi inte hade med den här lilla sprinkle sprinkle guy som står i köket och bara oh, sprinkle on some sexiness honey. Nej, men så vi ska testa på att återskapa den här. Let's do the... Är det en salt? Eller glitter? Jag fattar liksom inte, för att det ser ut som glitter, att han kastar glitter. Och jag tänker inte kasta glitter i mitt vardagsrum för att det kommer aldrig gå bort. Jag har här papper, ni ska kunna se när jag faktiskt kastar någonting. För går jag och hämtar salt nu så kommer ni bara, vad fan kastar det här? Och sen är det väl ungefär såna här solglasögon han har på sig. Typ. Sen ska man inta position. Är det här ens liksom rätt hand nu? Jag hoppas det. Och sen huvudet lite så här. Och sen... Alltså... Yay! Thomas Kehler's the meme-återskapare! Woo!
Sen finns ju den här, jag vet inte varifrån, alltså den här scenen, för det är obviously en film, tror jag. Men den här kommer ju från någonstans. Jag vet inte om man har redigerat på de här matematiska termerna eller om de var så i tv-serien eller tv-programmet, alltså filmen. Jag vet inte ens var den här kommer ifrån, men den ska vi återskapa nu. Herregud. Här måste vi leka lite grann med så här zoom och grejer. Jag kommer slänga in mig själv i fyra olika hörn av skärmen. Jag tror det blir bäst så. Och först så är det ju något sånt här ganska så inzoomat så. Jag måste se mer så här frightened ut. Så, och sen... Och sen är det en lite utzoomad. Och så kollar vi rakt fram och ser helt terrified ut. Och sen är det en, okej, lite mer utzoomad. Det blir mer och mer utzoomad. Och så ska man kolla framåt igen. Och sen en som är sista, lite mer utzoomad, fast lite mer uppåt, så här. Har vi alla där nu? Jag tror det, så får man slänga på lite så här matematiska grejer. Jag tror att det blir bra. Och sist men inte minst så har vi då den här Kermit the Frog som jag snackade om. När det på ena sidan så står det en vanlig liten Kermit. Och på andra sidan så står det en Kermit med en liten luva på sig och säger ah, don't do this, don't do that, don't do this. Ja. Bad Kermit is in the house. Hur ska jag stå nu? Jag ska vara här. Ja, och bara stå så här. Jag har en lätt öppen mun. Så här. Det där blir fantastic, tror jag. Jag hoppas det i alla fall. Sen andra är ju bara typ bakhuvudet. Så här. Rätta. Jag är så bra på att återskapa memes. Känns det som i alla fall. Nu har jag inte redigerat ihop det här. Nu vet jag inte. Det kan vara så att det här är världens cringe-video. I don't know. Men i alla fall allting för idag. Voice crack. Tillbaka till studion tänkte jag säga. Men tillbaka till Thomas som faktiskt står och pratar om vad som händer emellan klippen. Och inte står här och faktiskt gör klippen. Och det var allting för dagens video. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och vill ni ha fler sådana här videos så tryck på tummen upp. Så gör vi flera. Puss och kram. Stay flawless. I love you. Bye.